Tack så mycket, Åsa, och tack alla. Jag börjar med att tacka arrangörerna för det här fantastiska upplägget med sol och grönt och solceller och vatten och segelbåtar och kossor. Och en världspremiär som man har fått vara med om här. Nu sitter vi här och laddar. Och då ska jag först på uppmaning av en person här i publiken först påminna om att vi laddar nu naturligtvis för val nästa år, men nu laddar vi först och främst för att se till att kyrkovalet blir det bästa möjliga. Nu ska vi se till att Svenska kyrkan är kvar som en rejäl samhällskraft för alla människors lika värde och för solidaritet. Vi vet så väl vad de högerextrema och högerkrafterna vill, och de vill använda kyrkan som en plattform för sin dagordning. Och den dagordningen ska inte bli verklighet, utan vi ska ha kyrkan kvar som en demokratisk kraft, samhällskraft för alla människors lika värde. Så vi kan börja förtidsrösta den 6 september. Uppmana alla att rösta så tidigt som möjligt. Vill man vänta till den 19 september så får man naturligtvis göra det. Men senast då ska vi gå och rösta. Och så ska vi ha ett minst lika bra kyrkoval som förra gången. Eller hur? Ja. Kära vänner, alla har rätt till frihet och trygghet. Alla har exakt samma människovärde. Det är egentligen märkligt att man behöver säga sådana självklarheter. Men om ett år så är det val. Och då är det ett val där just de här värderingarna faktiskt utmanas. Det är ett val om vilket Sverige vi vill ha. Vill vi fortsätta nu att stärka det som så många älskar med Sverige? Det är välfärden, det är jämlikheten, gemenskapen. Eller ska vi tillåta en politisk utveckling där vårt gemensamma monteras ner, klyftorna vidgas och där hatet får bry ut sig? Idag vill jag prata om gemenskap. Jag vill prata om vad som är viktigt på riktigt i livet. Och jag vet att det är så mycket mer som förenar oss människor än vad som skiljer oss åt. Att vi i grunden vill samma sak, önskar samma sak av livet. Vi vill känna framtidstro, trygghet, frihet. Vi vill vara en del i en gemenskap av människor omkring oss. Så jag vill berätta min berättelse om varför jag blev socialdemokrat. Och Olof Palme uttryckte det så väl när han skulle beskriva Tage Erlanders gärning. Då sa Olof Palme så här: du har ansett att samhället ska vara starkt så att människor slipper vara svaga. Det här sammanfattar mycket väl varför jag är socialdemokrat. Men då är frågan, vad innebär det för vår samtid? Vad ser vi för utmaningar idag? Ja, vi kan bara börja i just klimatkatastrofens konsekvenser. Vi ser det också i revorna i välfärden. Vi ser det i för hög arbetslöshet. Vi ser det i klyftorna mellan stad och land. Vi ser det i den här vedervärdiga gängkriminaliteten och mäns våld mot kvinnor. Och vi har sett det på det mest brutala sätt när en pandemi lamslår hela världen. För snart 100 år sedan så föddes min biologiska mamma Margareta. Det är svårt att föreställa hur Sverige då såg ut. Demokratin var ny, bräcklig. Fattigdomen och ojämlikheten skriande, och under ett antal decennier så hade människor flytt ifrån Sverige på grund av svält och misär. 35 år senare föds jag. Då är Sverige ett annat land än när mamma Margareta föddes. Hon hade fått se hur Sverige togs ur fattigdom för att bli ett välfärdsland. Men klassamhället, det var bestående, liksom ojämställdheten. Min mamma hade redan ett litet barn. Och omständigheterna blev för svåra. Hon kunde inte behålla båda sina söner. Och jag vet att det där var ett öppet sår för min mamma. Och jag förstår hur oerhört svårt det var för henne att lämna bort sitt barn. Men hon gjorde det med vetskapen om att samhället skulle hjälpa hennes son att få ett bättre liv
än vad hon hade möjlighet till. Så när jag kom som liten pojke där till min fosterfamilj så hade jag egentligen ingenting. Men av mamma Iris och pappa Ture och ett starkt samhälle så fick jag allt. Jag fick den trygghet och den kärlek som varje barn har rätt till. Och det fanns människor i vårt samhälle som inte bara tog ansvar för sig själv utan också för mig. Samhället såg inte mig som en belastning. Och för det känner jag en enorm tacksamhet. Och den trygghet som jag har fått av min familj, samhället, det är den som jag vill ge alla barn som växer upp här i Sverige. Det har, kommer alltid att vara min drivkraft. I barnavårdsnämndens register så heter jag 570721 G, som i gosse. Men hos Iris och Ture Melander så blev jag Stefan. Och utan att veta det där och då naturligtvis, då såddes ett frö till min insikt om betydelsen av gemenskap. Betydelsen av ett starkt samhälle. Insikten om vad som är viktigt på riktigt. För många kan en sån insikt komma, kanske när man ligger på en förlossningssal och ett barn ska födas. Ser barnmorskans trygga blick eller känner undersköterskans varma hand. Och slås av insikten att vi behöver varandra. För andra kan det vara när man vaknar upp där på sjukhuset och inser att man har överlevt en hjärtattack. Ser sig runt om i rummet, läkare, sjuksköterskor, undersköterskor som har räddat livet på en. Ibland kommer det så där mitt i vardagen när en främling frågar om man behöver hjälp med rullatorn eller barnvagnen upp på bussen. Det kan komma när man minst anar det. Insikten om att vi behöver varandra. En insikt om att den här situationen hade jag inte klarat utan någon annan. Jag tror också att vi alla drabbades av den här insikten om vad som är viktigt när ett dödligt virus lamslog en hel värld. Och nu vill jag säga att pandemin är inte över. Ta vaccinet. Vaccineringen spelar en viktig roll för att vi ska ta oss ur pandemin och inte minst rädda liv. Men den här coronakrisen den har ju blottlagt samhällets både styrkor och svagheter. Pandemin har visat med en brutal tydlighet hur viktigt ett starkt samhälle är. Så nu ska vi inte återgå till hur samhället såg ut innan krisen. Vi ska bygga ett ännu starkare samhälle. Vi ska göra det med insikten om att vi behöver varann i såväl vardag som kris. Men så här skriver Göran Tunström i sin roman Berömda män som har varit i Sunne. Och då citerar jag. När mammor dör, då förlorar man ett av väderstrecken. Då förlorar man vart annat andetag, då förlorar man en glänta. När mammor dör, växer sly överallt. För snart ett år sedan så förlorade jag min mamma Iris. Hon blev 90 år gammal, levde ett långt liv. Det är svårt att beskriva vilken betydelse hon har haft i mitt liv. Jag kan bara säga att den är enorm. Och när jag var liten så jobbade mamma som hemsamarit. Hon åkte runt där på moped i bygderna för att hjälpa de äldre. Och jag minns att jag tyckte hon var så häftig i en skoteroverall som hon var tvungen att ha under den iskalla vintern. Jag kan också säga att jag tror att av henne lärde jag mig allt om vad solidaritet innebär. Och jag vet att det finns så många som min mamma runt om i Sverige idag som sliter för Sveriges välfärd. Och några av dem mötte jag på det äldreboende där mamma bodde sin sista tid i livet. Vilken underbar personal som jobbade där. Och de förgyllde verkligen min mammas sista år i livet. De slet dygnet runt för att hon skulle ha det bra. Och jag vet att många av er som lyssnar här idag, ni betyder så mycket för så många. Ni som jobbar i välfärden, ni finns där i människors lyckligaste stunder men också i människors svåraste stunder. Ni finns där för våra medmänniskor dygnets alla timmar, årets alla dagar, från vaggan till graven. Och det är ni som har stått i coronakrisens frontlinje i vården och äldreomsorgen som räddat liv eller hållit
en medmänniskas hand i livets slutskede. Det är ni som följer oss genom livet. Det är ni som bär oss genom pandemin. Ni förtjänar applåder och tack, ja. Men ni förtjänar mer än så. Ni förtjänar bättre arbetsvillkor, fler kollegor. Ni förtjänar ett starkare samhälle där välfärden måste få kosta. Det var därför den regering jag leder la om riktningen för Sverige när vi tillträdde 2014. Från skattesänkningar och privatiseringar till ökade investeringar, större gemensamt ansvar för att bygga en starkare välfärd. Och det här med den starka övertygelsen om att vi måste investera i varann. Coronakrisen blottlade äldreomsorgens brister på det mest brutala sätt. Men genom stora investeringar och reformer så fortsätter vi nu det arbete som påbörjades under den förra mandatperioden med att göra svensk äldreomsorg till världens bästa. Låt mig ta några exempel. 1. Arbetskläder. Rätten till betalda arbetskläder som har varit naturlig i mansdominerade sektorer på arbetsmarknaden i decennier har inte funnits i hela äldreomsorgen. Det har vi nu rättat till. 2. Stärk undersköterskorna. I våras så röstade riksdagen igenom vårt förslag om att skydda titeln undersköterska, och det innebär nu en helt ny ordning där det blir väldigt tydligt att det krävs en undersköterskeutbildning för att få arbeta som undersköterska. Och 3. Det förra året så lanserade regeringen en stor nationell kompetenssatsning där över 10 000 anställda inom äldreomsorgen nu får möjlighet att utbilda sig till undersköterska eller vårdbiträde med en fast tjänst på betald arbetstid. Det är med den här typen av reformer som vi bygger världens bästa äldreomsorg. Och vänner, vi socialdemokrater är också fast beslutna att pensionerna ska höjas. Det är därför vi redan har höjt garantipensionen. Vi har höjt taket i bostadstillägget. Vi tar stegvis också bort den orättvisa högre skatt som pensionärer har tvingats betala jämfört med löntagare. Och nu i september, när det nya pensionstillägget börjar betalas ut, så kan det komma att innebära ytterligare 600 kronor mer i månaden för den, ofta en kvinna, som har slitit ett helt yrkesliv men ändå har för låg pension. Och det här räcker inte heller. Vi ska fortsätta att höja pensionerna. Och ska vi på riktigt rå på det systemfel som faktiskt finns, ja då ska vi öka på inbetalningarna till pensionssystemet så att detta åter kan leva upp till målsättningen att du ska ha 70% av din lön i pension. Det ska vara en självklarhet att den som har slitit ett helt yrkesliv inte ska hamna i fattigdom. Det ska vara en självklarhet att alla Sveriges pensionärer ska kunna leva ett gott liv. Men jag är socialdemokrat för att jag vet att samhället blir bättre när man lever i gemenskap. Välfärden har länge varit det som håller ihop vårt samhälle. Och jag tror att många svarar just välfärden på fråga vad man älskar mest med Sverige. Men det är också så att klyftorna har vidgats under en lång tid och marknadslogiken som nu präglar vår välfärd och gjort det alldeles för länge, den blir absurd när den införs i välfärden. Vi ses allt för ofta nu som kunder eller konsumenter snarare än som medborgare. Medborgare ses som lönsamma eller inte lönsamma, väljs eller väljs bort utifrån vår etnicitet, ålder, hälsa eller klass. Det finns till och med de som väljer att kalla andra för belastning. Det finns otaliga exempel på hur marknadslogiken skadat vår välfärd. Riskkapitalister kan omvandla våra skattepengar till privata vinster och tjäna surrealistiska summor pengar med att dra ner på bemanningen, försämra villkoren för de anställda, hålla nere lönerna, och det här kan jag säga, detta gör mig riktigt, riktigt förbannad. Vi är många i vårt land som vill ha bort den här marknadslogiken
och de här experimenten i vår välfärd. Vi socialdemokrater skulle gladeligen sätta stopp för det här och nu. Vi försökte under den förra mandatperioden att lagstifta om åtminstone en vinstbegränsning. Men vi blev nedröstade i Sveriges riksdag. De borgerliga och de högerkonservativa håller emot. Men vi socialdemokrater kommer att fortsätta kämpa för att vår gemensamma välfärd inte ska vara ett kassaskrin för riskkapitalister. Marknadsexperimentens tid i vår välfärd måste ta slut nu. Men jämlikheten är inte bara en fin princip och en fin värdering utan också det bästa sättet att organisera ett samhälle på. Och vi vet att grunden för jämlikheten läggs i skolan. Svensk skola ska åternå sin topposition i världen. Skolresultaten ska höjas därför att det är så vi rustar våra unga starkare inför framtiden. Det är därför vi nu ser till att mer resurser ska gå till de som bäst behöver det och det innan problemen har vuxit sig stora. Det är därför det ska råda ordning och reda i våra klassrum och alla ska kunna känna sig trygga naturligtvis i skolorna. Många barn och unga har nu haft det tufft under pandemin och budskapet till dem är att ni ska inte lämnas efter. Ni ska få det stöd som ni behöver för att komma igen. Och varje elev ska veta att det inte är dina tidigare svackor utan din vilja att kämpa hårt idag för att lära dig mer. Det är det som spelar roll. Det är därför vi också nu inför ämnesbetyg i gymnasiet istället för kursbetyg. Så att din framtid faktiskt avgörs av vad du kan när du slutar skolan, inte vad du kunde när du börjar skolan. Och till dig som är ung, det kanske framtidshoppet sinar, vill jag att du ska veta att du är en del av en gemenskap där du, precis som jag kunde bli Stefan, förtjänar att ses med all din inneboende potential, att du kan nå dina bästa stämningars längtan. Men i min insikt om det här starka samhället, det slog nog ut i full blom när min pappa Ture blev arbetslös. Ett barn känner av mycket och jag kände av pappas stress, oro, frustration. Arbetslöshet är ett slöseri. Det är ett slöseri att låta människor som inget hellre vill än att göra rätt för sig istället gå sysslolösa. Det är ett slöseri därför att det finns så mycket arbete att utföra. Och i tider av arbetslöshet, sjukdom eller när livet blir svårt, då ska varje människa ha ett helt samhälle vid sin sida. Då minns vi vad som hände under finanskrisen 2008-2009. När den borgerliga regeringen lämnade löntagare och företag åt sitt öde. Som förbundsordförande i IF Metall så såg jag tiotusentals industrijobb försvinna helt i onödan. Så när vi tillträdde 2014 då led Sverige fortfarande av sviterna efter finanskrisen och den passivitet som den dåvarande moderatledda regeringen visade. För då ledde det till att långtidsarbetslösheten blev kvar på en alldeles för hög nivå. Det var därför som vi snabbt under den här pandemin med en rustad ekonomisk politik och världens bästa finansminister införde korttidspermittering. Vi stärkte A-kassan, vi prioriterade välfärden. Det, mina vänner, det var en socialdemokratisk krispolitik för löntagare. Men det är klart, högern menar ju att mer belöning det är viktigt för de som har det allra bäst. Medan vanligt folk de ska ha lite sämre ekonomi och lite sämre trygghet. Det är den gamla, vanliga, trötta högeridén om att vanlig löntagare man anstränger sig bara om man blir fattig. Däremot så tror man ju att välbärgade människor de blir mer produktiva om man får mer. Vi vet att det här inte stämmer. Därför har vi socialdemokrater en helt annan väg. Sverige byggt på plikt och rätt. Den som blir arbetslös eller sjuk ska ju möta ett starkt stöd och också tydliga krav, men inte fattigdom
och hopplöshet. Vägen till arbete det går via utbildning, inte via fattigdom. Oavsett om det gäller språk eller yrkeskunskaper så är ju utbildning ofta ett nödvändigt steg på vägen till nästa jobb. Därför har vi byggt ut kunskapslyftet som är regeringens enorma satsning på vuxenutbildning på alla nivåer. Och genom den här utbyggnaden nu så är det totala antalet utbildningsplatser nu 450 000 runt om i vårt land. Så att människor kan vidareutbilda sig eller byta yrke om man måste det. Sverige har inte råd att se långtidsarbetslösheten cementeras som den gjorde efter finanskrisen. Och människor som känner sig trygga, ja, de vågar också möta framtiden. Kampen mot arbetslöshet, det är en kamp för frihet, jämlikhet och hopp. Och därför så kraftsamlar vi nu för att pressa tillbaks arbetslösheten. Människor ska i arbete. Men det är fruktansvärda scener vi ser från hela världen. Översvämningar. Extremhettan har skördat människoliv och egendom. Juli månad var alltså den varmaste månaden som någonsin har uppmätts i vår värld. Och vi ser också här i Sverige skogsbränder, senast nu översvämningarna i Gävle och på andra ställen. Hus har evakuerats, vägar har rasat samman, skolor har fått stänga. Klimatkrisens fruktansvärda konsekvenser drabbar hela vår värld. Och klimatkrisen är på riktigt vår tids ödesfråga. FN:s klimatrapport är tydlig. Läget är mycket, mycket akut. Och Sverige ska ta sitt ansvar. Vi ska ta ledartröjan i den här klimatomställningen som hela världen måste göra. Vi införde en gång i Sverige den sociala demokratin i vårt land. Utbildning, bostäder, trygghetssystem. Ett stort samhällsbygge. Samma dignitet har nu klimatomställningen. Det är ett enormt samhällsbygge som vi är mitt uppe i, som vi står inför. Men vi ska också veta då att denna klimatomställning är en möjlighet för Sverige. I Gällivare, i Boden, i Skellefteå nu så sker den gröna nyindustrialiseringen som skapar tiotusentals nya jobb. Och i Oxelösund, som Åsa redan har sagt, har världens första fossilfria stål nu levererats. Det är en världsnyhet. Och då ser vi sambanden. Med denna press på klimatomställningen så kommer ny teknik. Och där ny teknik kommer, där kommer de nya jobben. Och där de nya jobben finns, där finns framtidens välfärd. Så hänger det ihop. Och Sverige visar att det går att både pressa ner utsläppen och skapa nya jobb och exportframgångar. Så vi ska bygga ett bättre, ett mer hållbart samhälle där vi värnar varann. Men också vår natur, vårt klimat. För klimathotet känner inga nationsgränser och kräver att vi samarbetar. Och jag vet att många är oroliga, det är jag också. Läget är akut och ingen kan blunda för den här krisen vi befinner oss i här och nu. Men det är också så att vi vet vad som måste göras, vad som ska göras. Det råder inte brist på kunskap eller fakta. Ingen kan ensam göra allt. Det är bara tillsammans som vi kan rädda vår planet. Så vi ska fortsätta driva på för minskade utsläpp globalt. Vi ska själv öka takten ytterligare. Vi ska visa världen hur vi ställer om vårt samhälle. Vi ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Och vi ska göra det rättvist så att människor vet att de har ett bättre samhälle framför sig än det vi lämnar. Men världen står inför flera stora utmaningar som vi behöver möta gemensamt. Jag är bestört över den ytterst oroväckande utvecklingen i Afghanistan. Talibanerna har avvisat den afghanska befolkningens vädjan om fred. Och nu står den här befolkningen, inte minst kvinnor och flickor, inför en mycket, mycket osäker situation. Både humanitärt och politiskt.
Sveriges engagemang för Afghanistan är djupt, långvarigt. Det ligger fast. Vårt fokus är, ska fortsatt vara, att stödja det afghanska folkets rätt till fred, frihet och självbestämmande. Så genom bistånd ska vi fortsätta att hjälpa dem som vill ta vidare de viktiga framsteg som faktiskt har gjorts, inte minst på områden om kvinnors och flickors rättigheter. Och göra det utan att på något sätt stödja talibanerna. Och det här arbetet har pågått genom tidigare, oavsett krig, konflikt och vapenvila. Och det är ett arbete som måste fortsätta. Och i det här läget nu så måste EU samla sig. Världssamfundet måste enas och tydligt markera mot den här utvecklingen. Stå upp för det afghanska folkets rätt att bygga en fredlig framtid. Vänner, en 12-årig flicka sköts ihjäl. En mamma mördades med sitt nyfödda barn i famnen. En polis mördades när han arbetade för att skapa trygghet och värna vårt öppna samhälle. Två barn skottskadades när de lekte utomhus. Och var tredje vecka mördar en man en kvinna som han har eller har haft en relation med. Att bekämpa mäns våld mot kvinnor och den här grova gängkriminaliteten, det är två av regeringens viktigaste uppgifter. Det här avskyvärda våldet, det bryter ner samhället, det förgör drömmar, det släcker människoliv och det fyller mig med vrede. Detta vedervärdiga våld, det måste stoppas. Och gängkriminaliteten, den har vuxit fram under decennier. Den försvinner inte över en natt, men arbetet måste fortgå hela tiden. Kampen mot de här hänsynslösa kriminella gängen, det är ett maratonlopp. Och vi kommer att få se bakslag också i framtiden. Men polisen säger själva också att det krävs polisiära insatser. De polisiära insatserna är viktiga, ja. Och där ställer vi upp. Men det är också lika viktigt med en starkare skola och en socialtjänst. Det går inte att göra bara det ena eller det andra. Och därför har regeringen tre prioriteringar för att bekämpa gängkriminaliteten. 1. Vi ska vara kompromisslösa mot de här gängen. Vi har nu skärpt ungefär 60 olika straff. Polisen har fått nya, kraftfullare verktyg. Och Sverige har faktiskt aldrig haft så många poliser som vi har just nu. Fler utbildas. Och vi är mer än halvvägs till målet om att ha 10 000 fler anställda i polisen till 2024. Det andra det är att vi ska inte låta en enda skattekrona gå till de här kriminella nätverken. Och därför så har våra myndigheter fått fler och bättre verktyg att kontrollera hur skattepengar används. Vi har skärpt bidragsbrottslagen. Vi ställer allt hårda krav på de som bedriver skattefinansierad verksamhet. Det tredje, vi ska bryta nyrekryteringen. Idag är det så att även om en gängkriminell hamnar i fängelse, ja, då står en ny på tur som vill ta dennes plats. Vi har nu ungefär 1000 fler som är frihetsberövade jämfört med för 2 år sedan. Och de senaste 2 åren har över 600 personer häktats för vapenbrott. Så gängen är under hård press. Och samtidigt så fortsätter det besinningslösa våldet att sätta bostadsområden i skräck. Samtidigt så är föräldrar förtvivlade i sin oro att barnen ska dras in i gängkriminalitet. Och därför, det intensiva arbetet med att trycka tillbaka den grova kriminaliteten, den fortsätter. Vi kommer aldrig att backa. Och en sak är klar. Samhället är alltid, alltid starkare än gängen. Så vänner, vårt land står inför ett avgörande vägval om vilket Sverige vi vill ha. Kampen mot högerextremismen är så mycket mer än partipolitik. Så mycket mer än spel som några vill få det till. Ibland får jag höra, det måste vara något mer. Det räcker inte med att vara emot någonting. Och det är helt sant. Det räcker inte. Men att vara emot de här krafterna, högerextremister,
det är ju att samtidigt vara för någonting. Det är att vara för det som så många älskar med Sverige. Kampen mot högerextremismen är i grunden en kamp mot en samhälls- och människosyn som på riktigt hotar det som vi idag tar för givet. Friheten, demokratin, människors lika värde. Och Socialdemokraterna och arbetarrörelsen har alltid varit de högerextremas främsta motståndare. Just för att vi står upp för det de inte alls står upp för, istället motarbetar. Vi står upp för jämlikheten, för tryggheten, solidariteten och demokratin. Och vi vill gärna tro att vi har lärt oss av historien. Men runt om i Europa nu, kära vänner, så ökar förtrycket mot judar. Mot kvinnor, mot hbtq-personer och andra grupper. Den fria kulturen, media, akademi inskränks. Klimatkrisförnekelse och konspirationsteorier sprids. Och Sverige är inte på något sätt immunt mot den här typen av antidemokratiska omvälvningar som vi har sett i åtskilliga andra länder. Vi är inte immuna. Men nu ger Ulf Kristersson de här idéerna näring och är beredd att också ge dem avgörande makt i Sverige. Jag tycker att svenska folket har rätt att få veta vad det är Moderaterna kommer att gå med på. När man väljer att samarbeta med ett parti som man därmed riskerar ge den avgörande makten att förändra Sverige i grunden. Moderaterna och de andra öppnar nu dörren till en mycket oviss och skrämmande framtid. Och vad tänker liberalerna som en gång införde demokratin i Sverige tillsammans med oss socialdemokrater när man vill ge den avgörande makten till den här typen av idéer? Vi riskerar att gå miste om det vi älskar allra mest med Sverige. Mitt löfte det är: vi socialdemokrater, vi kommer alltid att stå upp för demokratin. Vi kommer alltid att stå upp för människors lika värde. Så på samma sätt som alla har rätt till trygghet, välfärd, har också alla ett ansvar för samhällsutvecklingen. Att göra sin plikt, kräva sin rätt. Det är vad vi socialdemokrater alltid har kämpat för. Vi har alla en så kort stund på jorden och den tiden vi har, den är vår att forma. Vill vi bidra till ökat hat och splittring där grupper ställs mot varann, där hopplösheten får fäste? Eller vill vi bidra till sammanhållning, gemenskap, där vi tillsammans möter de samhällsproblem vi står inför och tillsammans kan möta framtiden med en känsla av hopp? Om ett år är det val och då kommer vi att ta ställning till vilket Sverige vi vill ha. Men i min personliga berättelse är det också en berättelse om det Sverige som jag älskar. Jag blev socialdemokrat för att jag i själ och hjärta vet vad ett starkt samhälle betyder. Jag är socialdemokrat därför att jag vet att det finns mer som förenar oss människor än vad som skiljer oss åt. Jag är socialdemokrat för att jag tror på alla människors okränkbara värde. Jag är socialdemokrat därför att jag är övertygad om att tillsammans så kan vi skapa en mycket bättre värld än vad vi hittills har sett. Så här befinner vi oss nu, kära vänner, i ett nytt politiskt läge. Jag är övertygad om att nästa års valrörelse, den kommer att handla om hur vi tillsammans tar oss an välfärden, jobben, klimatet, tryggheten. Och här har jag nu ett besked att lämna. I nästa års valrörelse så kommer Socialdemokraterna att ledas av någon annan än mig. Jag har meddelat partiets verkställande utskott och valberedningens ordförande att jag vill lämna uppdraget som partiordförande på partikongressen i november och därefter också att be om att bli entledigad som statsminister. Jag har tidigare varit helt inställd på att fortsätta en mandatperiod till och sen lämna över stafettpinnen. Men det här beslutet har mognat fram nu under en tid. Jag har snart varit partiordförande i 10 år, statsminister i
7. Det har varit fantastiska år. Det jag har haft ett fokus oförtrutet på att göra det bästa för Sverige och det bästa för alla de människor som lever här i vårt fantastiska land. Men allting har ett slut. Och jag vill ge min efterträdare de allra bästa förutsättningarna. Det blir också tydligt då gentemot medborgarna över tid vem som kommer att vara Socialdemokraternas partiordförande och statsministerkandidat. Jag är också övertygad om att en ny partiordförande kommer att ge partiet och arbetarrörelsen ny ytterligare energi, och det kommer vi att behöva. Så Socialdemokraterna ska i valrörelsen 2022 ha en statsministerkandidat som kan leda partiet och landet i många år framåt. Nu påbörjas processen i partiet med att få fram min efterträdare. Jag kommer självklart att varje dag arbeta med full kraft för jämlikhet, solidaritet och trygghet tills den dagen jag avgår som partiordförande och statsminister. Alltid, alltid med Sveriges bästa för ögonen. Tack för att ni har lyssnat.